det sättet då. Vi gjorde ju många, många förhör. Den här utredningen. Hejsan och välkomna tillbaka till en ny video. Det är måndag den 15 mars. Och det ska bli en vloggvecka. Så om en halvtimme kommer en gubbe hit. Eller en gubbe, det kommer en person hit. Och vi ska ha ett möte. Och sen så ska jag åka neråt och hämta paket. Men mer än så är det inte planerat idag. Men den här veckan så kommer det hända en del grejer, för Felix fyller år och ja, det händer lite grejer, så ni får följa med. Så nu är klockan, vad är den? 4:30. Och mötet tog lite längre tid än vad jag trodde, men det gick bra, antar jag. Så nu sitter jag här i sängen och ska redigera bilder från kameran och kolla på Unsolved Mysteries på Netflix. Det var ganska bra. Jag har nyss börjat kolla, men det verkar bra i alla fall. Och Felix är ute i garaget, så det händer inget speciellt, men det är skönt det med. Mm-hmm. Så någonting är ju fel, som ni såg, eftersom ryker så satans mycket. Men han köpte en ny växellåda, hur fan det var. Men det var någonting i den som, den passar inte, men han mådde om den ändå. Ja, han vet i alla fall vad han gör. Som tur är. Nu går han 5. Ja. Alltså det, jag har inte gjort någonting idag. Så jag var ute i bodarna bakom här. Nyss. Och hittade det här. Först en Betz. Jag vet inte, jag ska kika på färgen. Sen är det 2 oljelampor. Och på den här så satt det här. Ingen aning vad detta är. Always ask for Optimus. Hurricane Lantern. Ja nu. Som är misstänkt skulle ha gått och lagt. Sådär, god morgon. Klockan är 9. Och jag är ute och går. För att jag ska gå hem till mamma och pappa. Och hämta fyrhjulingen. Och åka upp på skogen. Typ rakt upp här. Och kolla till jaktstugan. Där jag och Felix ska bo från från fredag till lördag. Så jag tänkte typ sopa undan. För det är säkert massa bös på gör och sånt där. Men som ni såg har jag skrivit en lista på det jag vill göra idag. Så det är typ, jag ska tvätta. Sen ska vi åka ner och hämta paket. Och då ska jag köpa fröer samtidigt för jag ska börja plantera. Så det är typ det va. Så ja, nu är jag ute och går. Med kameran i fall. Ja. Hos mamma och pappa och ska in och kika efter en ljuslinga som vi ska, här är den, som vi ska ha uppe i stugan. Woho! Fint. Den här filten kan vi ta med för sig. Thank you.
Vad trög dörr har blivit. Ja, det kanske är T-skruvar där. Mm. Så nu är vi hemma. Nu är jag hemma en sväng snabbt för jag ska hämta ett par handskar och känslorna. Hallå, det är Isabella. Hej, det är Cecilia. Hejsan. Hej. Nu får du hjälpa mig att påminna mig, för jag blev helt bestig. Jag kommer inte ihåg vem det är. Ja, nej, det är ju min katt. Ena bollen hade ju inte trillat ner när vi var där sist. Nej, så var det. Ja, precis. Men nu är den nere. Där är du. Ska bli bolllös. Så det här är det jag gjort hittills. Jag tog bort duken som var här. Satte i lite ljus och alltså putsa och törka allting. Så det som vi ska ta med till sen är ju tallrikar, muggar har vi, bestick och stekpannor och grejer. För sen är tanken att vi ska lägga madrasserna här när vi ska sova här. Men de kan ju inte ta med nu eftersom vi ska hit och äta lunch på torsdag. Ja, torsdag lunch då. Så det får jag ta med på fredag sen då. Men, ja. Det är allt för nu då. Så Becka slutar 10:50. 10:50? Mm. Det ska vi hämta om 20 minuter så. Ja, mamma ska ju åk. 10:15. Men det är för att hämta om Eva fått hungrig då, som hon gjorde sedan tidigare. Så ska vi hålla gästisk med den. Målvaktsutrustning. Simon sätter på sig domartröja. Matchen börjar om 15 minuter. När ni hör honom... Så det är lite senare. Vi åkte ner till Hellfors som ni såg. Och hämtade två fåtöljer åt min mamma. Och hämtade min syster. Och så handlade vi pizza och handlade på Ica och hämtade paket. Så jag tänkte visa snabbt vad jag handlade på H&M. Och det blev ett par tights. Vanliga, basic svarta för mina hörlurar. Sen en sport-BH. Så. Och en vanlig svart BH. Och ett set med vit BH och vita trosor. Men jag tror att jag ska skicka tillbaka dem. Eller ta med dem till Örebro imorgon och byta storlek. Men nu är vi hemma i alla fall. Klockan är 4 och vi ska ut och städa gymmet. För det är fullt med massa kläder som vi ska köra hem till min mamma och pappa. Så det ska vi göra nu. Men jag får inte visa mamma och pappas garage. Så vi ses om några timmar. Hello, tefat with a view. Yeah. Så nu är vi klara i gymmet. Och så gör jag ett last kvar. Men det tar vi efter vet. Hur många last har vi kört? Fem eller sex? Fem. Det blir ju sjätte tror jag. Proppfull bil. Japp. Nu är det tomt. Ska vi bara dammsuga och plocka i ordning. Visar du hur det såg ut? Nej. Det gjorde jag inte. Vad gör du då? Mats. Mats. Hur är det Mats? Vad är det nu? Du fick skinkan. Ja. Vad är detta för något? Mums. Mums. Så här grejer jag tog in från gymmet. En kräfta. Det
ska bubbla, just det, så är det. Skruvar chilipeppar, ärtor, morötter och gurka. Ska vi se. Nu har jag ett antal jord och tänkte börja sätta den i fröna. Så här har vi en litet, vad för det? Det var ett litet hus. Och här är ett stort hus. Så nu är klockan 9 och Felix hänger tvätt. Ja. Nej, så vi ska sätta oss och käka glass och titta på farmen. Så det händer typ ingenting mer idag. Så vi syns imorgon. För då ska vi åka till Örebro. Sådär då. God morgon. Ja, klockan är här. Nej, hon är 10 nu. Och vi sitter utanför mamma och pappas hus. För jag ska hämta mamma. Sen ska jag åka ner och hämta min syster Elin. För att vi ska åka till Örebro. Och därför att min syster Elin, hon har tandställning. Och det närmsta stället man kan åka och spänna den när det håller på att krångla, det är Örebro. Så det får göra typ var tredje månad. Så vi ska dit nu i alla fall. Hon ska gå där vid typ 1, tror jag. Men tanken var att jag skulle åka till Örebro samtidigt för att ta vaccin, den första dosen. Men igår kom det ju att man inte får ta AstraZeneca längre. Så då tog vi bort alla doser som fanns i Örebro då. Så nu finns det inga kvar. Och Felix fyller år imorgon. Alltså, när jag fyllde i november så fick jag, alltså det sjukaste av han. Vi åkte upp till Boden och bodde uppe i träköjer uppe, alltså det var jättesjukt. Vi bodde på 4 olika hotell tror jag. Alltså allting var jättemysigt. Och så kommer jag, vad fan ska jag toppa det med liksom? Så ja, jag kommer inte kunna toppa det, det säger sig självt. Och dessutom nu är corona, alltså allting är stängt. Det var inte lika stängt i november då. Men som jag vet inte om jag sa det, men imorgon så ska vi i alla fall överraska han med lunch uppe i stugan som vi var på städa igår. Och där kommer min familj då, och mor och morfar vara. Och sen ska vi äta hans favoritmat. Och sen efter det så kommer jag och han åka vidare till Sunne och bo på Selma spa. Och det vet han inte om än, utan det fanns imorgon. Och ja, äta mat och spa och sånt där. Och sen sover vi kvar där en natt. Och sen när vi kommer hem på fredag så ska vi bo i axstugan. Och det vet han ju om. Det var ju hans idé typ. Så det ska bli spännande. Vänta. Inte går det. Inte går det. Jo. Nej. Pip, pip, pip. Vi ska in på Dollar Store. Vad ska... Jag ska göra en sån här man tvättar fönstergrej med. Men så här man skrubb, skrubb, skrubb. Sen kan man dra. Ja. Men jag kommer ju smaka i den här. In på sidledes, du behöver inte ut med hela höftpartiet liksom. Mm. Mm. Jag sitter och tjuvar. Måste du inte tanda? Ja. Nu är vi i Bro i alla fall. Ja. Elin ska inte tandläkaren där borta. Och vi ska in på myrorna så länge. Hon sitter bara och glober. Nu är vi i bullvivan igen i alla fall. Ja, vi ska nog käka lunch. För jag har börjat pizza idag. Så ja. Jag äter. Så nu är vi i Bergberg. Du ska lämna in ett glas som är trasigt.
sen ska vi köpa sushi. Yes. Vad förvånad man är. Nej. Så nu är vi inne på Nordströms och tanken var att jag skulle ha en sån fönsterskrapa som man kan gugga runt med på ena sidan och skrapa på andra sidan. Det här var den enda jag hittade. Och vi har så jävla höga fönster hos oss, så jag vet inte fan hur jag ska nå. Alltså skrubba runt, för här når jag kanske och dra ner mig. Spännande. Nu är vi på Biltema i alla fall, för jag har fått en inköpslista av Felix vad jag ska köpa med mig hem. Men det han inte vet att vi ska köpa en kompressor, den som står på listan, till han också. Så, men vi hittar den inte. För det ska vara den här. Men den finns inte. Vi fick en. Ja, den har redan blivit. Tänker Kate att Sasha måste börja nu, grönare variant på. Exakt, jag måste säga att jag inte kan sluta tänka på datorn som köpt nya köttbullarna. Och skjuts av en kompis från bandet. Så där då, god morgon. Det är torsdag nu och Felix födelsedag. Det var lite hackigt avslut igår, men vi kom hem från Örebro, packade upp alla saker. Jag åkte hem hit, åt upp min sushi, sen gick vi och la oss typ. Så det hände inte så mycket mer. Så ja. Men klockan är 9:30 nu ungefär och tanken är att vi ska fira Felix upp i jaktstugan vid 10:30. För då kommer min familj och min mormor för redan var där uppe. Så tanken från mitt håll är att jag skulle lura Felix att liksom, kan du komma och hjälpa mig dra rätt bordet inför att vi ska sova där. Så på så sätt ska jag få han till stugan. Men nu åkte han iväg med bilen. Så jag vet inte vad. Att han skulle åka iväg för att testa att den inte ska ryka vitt längre. Men alltså, vad fan gör jag nu då? För att, alltså, om någonting går fel. Jag vill inte att det ska paja bara, men åh. Så pappa har varit här i morse och gjort en brasa för att det inte ska vara iskallt nu här. Så. Nämen. Kolla vad mysigt. Så kan man här bara. Så. Det blir bra. Nu väntar jag bara på att mamma och pappa ska komma upp hit med mormor och morfar. Och sen ska mamma åka och gömma bilen, så ska jag köra mamma från bilen hit. Sen kan jag åka ner och hämta Felix. Alltså hjärtklappning nu. Alltså jag, du, så här, tänk om han säger att han inte ska följa med. Eller alltså säger, ja men du kan åka upp själv, vi tar det imorgon eller någonting sånt här. Oh. Vem ska sitta var? Jag vet inte, Felix får sitta där på kanten säkert då. Du kan ju hoppa längst in då, får Bella sitta i mitten. Jag må leva, jag må leva, jag må leva ut i hundrade år. Jag visst ska leva, jag visst ska leva, jag visst ska leva ut i hundrade år. Leva härna, leva! Hurra, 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 hurra! Tack! Jag räknar ut allt. Du har gjort det. Och sen bilar av. Ja. På YouTube. Ja. Yeah. Ja. Yeah. Nu är det lätt att äta på mina färgerna. Ja, lite grann. Jag har varit här. Så
nu har vi spat och gjort oss i ordning för att äta mat. Du är taggad? Taggad. Helt mör. Ja. Let's go. Jag skrev att ingen av oss skulle ha fisk i alla fall. Så får jag se. Samma spår där. Samma spår. Titta man. Spännande det går. Fuskigt. Det ser skum ut. Så nu har vi kommit tillbaka från restaurangen. Vad tyckte du om maten? Det var ju supergott, men det var ju en spännande buske vi fick. Eller jag fick. Jag fick äta min efterlängtade råbiff. Så det var härligt. Men nu tänkte vi lägga oss i sängen och kika på Farmen och Big Brother. Så ses vi imorgon. Ja. Av smuts. Så ser ut när jag ska leta plastpåse. Vad är plastfolie? Sådär då. Nu får vi hemåt. Nu får vi hem helt slut. Mot nästa äventyr. Ja. Så planen var att det här skulle bli en hel veckovlogg. Men jag kommer att avsluta den idag. För att när vi sover i stugan, det ska bli en separat video som jag släpper efter den här. Så det får ni se i nästa. Cliffhanger. Ja. Så det var allt för den här videon. Så ni får gilla och dela, prenumerera, så syns vi nästa. Hejdå.